Man tar lån för att betala lån. Ska det vara så? Alla bara snackar massa avtalsår. Jag får amortera långt efter den dag som jag nu pensioneras. Så jag säger tack för kaffet till alliansen Reinfeldt. Är det någon som blivit anställd? Alla säger att han sliter som djur, men ni inte ens ska fatta ett politiskt beslut. Ja, det tar emot, men har jag något kvar? Ja, det tar emot, men har jag något kvar? Dela ut post, ja, vad är det för jobb? Men det är klart jag måste leva på något, jag måste leva på något. Jag är inte bitter, jag klarar mig gott. Jag har ett jobb, för jag har ingen prick i registret. Är lite så det ser ut idag. Alla ska ha hund och katt, bil, fru och barn. Jag menar gud vet var. Då ska man lyckas så är det nog bäst man rått i huvudstan. Ja, det tar emot, men har jag något kvar? Ja, det tar emot, men har jag något kvar? Finns inget liv i staden, vad blir det utav en? Samma ritualer i minusgrader. Befinner oss mitt i kalla vintern. Ingen minnat sol, jag är vaken under varje timmen. Antingen så stannar jag kvar, eller tar mig i kragen, tar och packar och drar. Vill inte sitta där på gamla dagar och bara gråta över någonting som aldrig blev var. Ja, det tar emot, men har jag någon?